Känns att vi är så få kvar nu, men alla har sitt sikte sådär inställt på Globen. Och jag är nog här för att fightas. Mariette! Arena är lika med mäktigt, stort power. Det är klart att jag drömmer om att få stå på de stora scenerna. Jag har drömt om att stå... Ja, varför inte Ullevi? Varför inte Madison Square Garden? Eller Malmö Arena? Och det kommer hända ikväll. Ja, för det är rätt ställe att vara på just nu, Mariette, med Genesis Land of Confusion. Öppna tävlingen ikväll med Land of Confusion. Juryn.